Välkommen till plugg efter plugget online. Vi ska titta vidare på triangelns area. När vi räknade ut den så var det ju basen gånger höjden delat med 2. Men triangeln vi ser framför oss nu är ju inte rätvinklig, så här är det lite annorlunda när vi ska leta höjden. Basen har vi fortfarande. I det här fallet är den 4 cm och höjden här då måste vara en rätvinklig mot basen. Och i det här fallet så blir det där och så upp till högsta punkten. Och då ser vi att det är 3 cm högt. Och ska vi då räkna på det här, så är det alltså 4 gånger 3. Just det, 12. Och delat med 2. Och då får vi alltså 6 kvadratcentimeter i arean här. Ja, så enkelt var det. Klart.